Goedendag, Stiger Nieuw, pomornen. Jak Stiger op klokken half uur. Voor wie het er vroegst, tjo, over sjö. Lasse börjar skolan klokken 8. Så vi måste gå härifrån 7:45. Jag stiger upp 7:20. Jag måste vara på kontoret klockan 9. Så jag kör härifrån 8:45. Min väckarklocka ringer klockan 7. Jag börjar ibland klockan 8 och ibland klockan 9 på universitetet. Jag tar sparvagnen 5 i 9 imorgon. Vi dricker förmiddagskaffe klockan 10:30 och äter lunch klockan 1. Men det gör vi på jobbet. Jag arbetar ju deltid. Så jag går hem efter lunchen. Jag handlar middagsmaten på vägen hem. Lasse slutar skolan klockan 3:30. Så vi dricker te när han kommer hem på eftermiddagen. Ungefär 3:45. När äter vi middag? Inte förrän 6:30 på kvällen. När alla har kommit hem. Vi dricker te när Lasse har gått till sängs vid 8:30-tiden. Ulla och jag går och lägger oss lite över 11, men Acke stannar uppe till efter midnatt. Han är en riktig nattuggla. Vad ska vi göra ikväll? Ikväll måste vi stanna hemma och se efter Lasse. Dina föräldrar ska ju gå på konsert och det är måndag idag och då går mamma och pappa ut. Mamma går på en kurs i fransk konversation och pappa diskuterar politik med sina partivänner. Men vi kan spela skivor eller titta på TV. Går du också på någon kurs? Ja, på tisdagarna lär jag mig spela gitarr och på torsdagarna går jag på en fotokurs. Vad gör du på onsdagarna då? Där brukar jag träffa mina vänner. Vi går och fikar eller kanske går på bio. På fredag ska jag gå på en popkonsert. Vill du följa med? Ja, gärna. Vad händer på lördagar och söndagar då? På lördagarna går jag till min idrottsklubb och sen går vi ut på stan. På söndagarna går vi i kyrkan på morgonen. Och på eftermiddagen går jag och pappa på fotbollsmatch.